Så för ett tag sedan så lät jag, spolar Skype, chatten, ni köpa skit för mina pengar från Amazon. Här är unboxingen, boys. What is this? What is this? Boys, bort med stolen. It is time. Han är här. Our friend Jim Jim. Mycket fin, mycket fin. Vi har den där. Och vi har mitt framtida kumpapper. Mitt framtida kumpapper. Boys, girls, everybody in the chat. Vad börjar vi öppna? Är det Jim Jim? Det måste vara Jim Jim. No. Fatta om det här inte är Jim Jim. Fatta om de bara hasslat mig. Om de bara skickar typ Hatsune Miku eller någonting. Jag borde ha tagit en sax. Han är sjukt stor. Boom! Here's my new roommate, guys. His name is Jim Jim. Kastar in skiten på toan. Item. Låt han stå och stirra in i dig sen när du ska runka. På tal om att runka, boys. På tal om att runka. Det här lilla paketet, det kom i min, utanför min port. Jag fattar inte hur någon tog sig in i byggnaden. För man behöver lås, nyckel, så här, nycklar för att upp, för att öppna. Vad är det för? Vad är det äckligt? Men de tog sig in och sen så tog de sig hela vägen upp. Vad är det för? Lösa sånt här rätt lätt. Vad är det för material? Welcome to the cum zone. Real anime girls. Vad gör vi med den här? Ska vi så kolla. Nu ska vi se på grejer. Få in så snyggt. Den är sjukt lång. Den här är min längsta kudde. Är liksom typ hälften. Hon är aslång. Häng upp henne i fönstret så alla kan se. Aha, yeah. Sure. Fattar om någon kommer ut och så här typ puffrar mig. Legit snipar mig från där nerifrån för att de tror att jag är en weeb. Vänta, hörde ni? Den var ju asöt. Den här var legit asöt. Den var... asmysig.
asmysig. Vi måste klippa bort hans öron. Hans öronlapp. Det här är som omskärelse, va? Fast på leksaker. Hur gör vi? Hur där? Spoto monke? You baby! Tänker den här måste få synas. Den var assöt. Den här måste vi se. Liksom i bakgrunden hos mig. Så jag vet hur vi löser det här. Jag har en tanke, okej? Be mig 2 sekunder. Jag har tandtråd. This is tandtråd. Det där börjar bli rätt längd. Sen. Jag gick på scouterna en väldigt kort tid. Allt som allt så var jag där i... Hur länge? Jag vet inte. Så jag kan inte göra knopar. Här skulle jag vilja veta hur man gör en knop. Och så drar vi åt. Okej. Okay. Sådär. Sådär. Jag har en space för en lampa. Och jag har ingen lampa som hänger här. Okej, det här ser jättesus ut. Man ser inte vad som händer med den. Om man hissar upp. Kolla, det är en svävande apa. Varför har du hängt upp en apa i halsen? Nej, den svävar, Fippe. Den lever. Den flyger. Sätt den på Jim. Snaran eller... eller apan.